Jag står här på inspelningen för Skavlan där författaren och skådespelaren Martina Haag berättar för första gången om skilsmässan med Erik Haag 2013. Förra hösten så släppte hon boken Det är något som inte stämmer, en roman om hur det är att bli lämnad av sin partner. Och ikväll så berättade hon bland annat om boken, att det inte är en hembok, men att den är delvis baserad på de känslorna hon själv hade under sin egen skilsmässa.